Yes, Felix, det blev en stor seger mot moderklubben, mot Rättvik här hemma i Sparbank Linköping Arena. 9-0 slutar matchen efter den här insatsen då. Är du och ni nöjda? Ja, men det tror jag. Det var väl kanske lite ryckigt i början av första halvlek där, så att vi kommer in i det lite mer inför andra. Så att, men vi är nog nöjda med 9-0 i mot Rättvik, så att det är kul. Som sagt, du ställs mot en klubb som du känner ganska väl och där du är uppvuxen. Berätta lite hur det var att möta Rättvik. Ja, men kul att träffa alla igen. Det är många nära vänner i det laget, så att, det var väldigt kul att träffa alla. Matchen i sig 9-0, du får göra ett mål och så där. Hur känns det för egen del? Nej, lite dålig idag kanske, så att, jag borde kanske varit lite mer noggrann i sista tredjedelen, så kanske jag kunde ha gjort något mer mål så där, men nej. Ingen supermatch, men jag får vara nöjd. 9-0 är jättebra av laget, tycker jag. Sixtensson pratade om första 25 i andra halvlek, att ni var väldigt nöjda där. Jag kan tänka mig en sån här match när man möter ett sånt lag som står ganska lågt. Man måste jobba hela tiden med huvudet och tålamodet. Ja, men så är det. Det blir ju så. Man stångas ju lite blodigt så. Kanske ta lite dåliga lägen istället för att kanske ta det en sväng till och vänta in ett lite mer helläge, som vi brukar säga. Så att, nej. Lite så är det väl i alla fall. Vidare, Västerås på söndag och sen tuggade på ganska mycket matcher i december. Ganska intressanta matcher och sådär. Vad har vi vänt i december? Nej, men tätt schema. Jag tror vi fick något schema utskickat här till oss i veckan. Jag tror att det var 3 lediga dagar under hela december. Så att, och en av dem är väl julafton, som jag vet. Så att, nej, det blir tajt med matcher och träningar. Och Västerås i början här på söndagen. Så att det blir, är kanske en av de roligaste bortamatcherna. Så att det blir kul. Tack för idag. Tack så mycket.